Hej och varmt välkomna till IG Börssnack. Det är säsongspremiär och dagen till ära har vi ett fullspäckat program framför oss. Erik, vad ska vi prata om? Vi får tradingidéer från fyra av Sveriges bästa traders. Två av dem är dessutom på plats och vi kommer ta upp den rekordsvaga svenska kronan. Det var dagens agenda. Nu kör vi! Det här är programmet där vi pratar om börsen och allt som rör de finansiella marknaderna. Vi spelar in dagens avsnitt tisdagen den 19 september. Nytt för den här säsongen är att vi har med oss en expertpanel som varje vecka kommer inkomma med sina bästa tradingtips. Eller hur, Erik? Ja, för jag tror att många av våra tittare har en dröm om att ta den här passionen för marknaden och kunna göra det till ett heltidsjobb. Och mer än att bara berätta vad vi tycker och tänker så tar vi fyra av de duktigaste traderna som vi följer varje vecka så de berättar vad de tittar på och tipsen de har för oss och vad vi kan lära oss av dem. Och först ut har vi då Fill or Kill på duon med Puckett och Lone Wolf. Sen har vi också med oss Erik Hansén som driver Neuroquant och som är ett välbekant ansikte för de som har tittat på tidigare säsong. Lars Hansson är både en trader som har tradat 20 år och en coach som har hjälpt andra traders att bli heltidstraders. Sist men inte minst har vi också med oss Mikrit, vårt tekniska analysorakel. Men jag tänkte att vi ska gå vidare och titta på vad de faktiskt säger om här i panelen. Ja, så först ut har vi Fill or Kill som tittar på Eurostocky. Kronan har försvagats och de tror att det kanske har gått för långt och det är en intressant nivå med bra risk-reward att köpa kronan här så korta Eurostocky går emot konsensus. Erik Hansén då? Vad säger han? Det är intressant för i modellerna så ser han bra efterfrågan, hög efterfrågan för energibolag, olja. Så det ser ut som att det är en högre inflation så han vill gå lång energibolag och olja. Lars Hansson då, han tror ju tvärtom från Fill or Kill att kronan kommer att försvagas. Och det här trading blir så kul att man kan titta på ungefär samma saker men göra två olika analyser. Och man ska ju ha det i minnet att det är ju faktiskt kvalificerade gissningar vi jobbar med. Mikrit, vad säger han? Mikrit, teknisk analys. Han ser en intressant range i DAXen, det vill säga Tysklands 40-index. Så mellan 15 500 och upp till 16 000. Så han säljer uppe vid 16, köper vid 15 500. Nu har vi ju ynnesten att ha två stycken av de här med oss i studion. Och de ska få chans att brodera ut sina idéer lite mer senare i programmet. Men först en market update. Ja, den europeiska centralbanken meddelade att man höjer räntan med 25 punkter. Och nu i dagarna kommer vi få veta om Sverige och USA väljer att gå samma väg. Alldeles oavsett så kan man inte se det här för någon, som någon garanti för att det inte blir en höjning sen i november igen. Men det kan ju också vara så att räntan har toppat nu. Vissa verkar tro det. Alltså det är ett jättesvårt läge. Lyssnar man på Erik Thedéen, ja inflationen senast kom ner. Men det de tittar på är bland annat tjänstesektorn. Så när man plockar bort olja och energipriserna så stiger inflationen fortfarande. Så att det är en otroligt skör balans där för centralbankerna. Så det skulle bli jättespännande att se vad som händer och vad som kommer från Riksbanken. Energipriser och inflation, det är ju någonting som Erik Hansén är inne på. Hur hänger de här ihop? Ja, och där är det otroligt spännande att han pratar om energibolag och olja. Och oljan är både en indikation på underliggande ekonomin och på efterfrågan direkt på olja. Och anledningen till att han tittar på de här är de indikatorerna han ser bakom. Och ser vi oljepriset så har vi sen förra sommaren sett en väldigt tydlig rekyl ner efter spiken från ukrainska invasionen, platt. Början på 2023, men nu börjar vi se den här stigande trenden igen. Och där ser Hanséns modeller att den kan fortsätta och därför börjar han titta på att gå lång i den här sektorn. Om vi ska återknyta till Lars Hanssons trade då, vad betyder allt det här för kronan? Kronan är otroligt, otroligt spännande. Så Lars Hansson är till stor del är det teknisk.
och också trendföljande. Så att 12 kronor är en stor psykologisk nivå som man har tittat på. Och vi har varit här konsoliderat nära 12 kronor i ett par veckor. Så om vi bryter så är det för att det finns en otrolig kraft bakom att försvaga kronan. Det vill säga att euron mot svenska kronan går upp och att den går över 12 kronor. Det han kommer göra däremot är inte handla på en gång. Utan han vill att priset går över och sen kommer tillbaka. Om den fortfarande är över 12 kronor, då vill han gå lång. Och när vi tittar på den här grafen så för det mig osökt in på frågan som väldigt många ställer sig just nu. Varför är kronan så svag egentligen? Oh, och det är en otroligt bra fråga. Och vissa tror att det kan handla mycket om rubrikerna kring kriminalitet som vi har sett på sistone. Och absolut alla negativa rubriker är dåliga. Men det är också viktigt att komma ihåg att svenska ekonomin är bland de svagaste i Europa just nu med en väldigt, väldigt låg tillväxt. Och kanske mest oroande för de utländska investerarna som jag pratar med, de frågar alltid vad händer med fastighetssektorn, framförallt den privata fastighetssektorn, bostäderna. Kommer det vara en stor krasch, är det en stor bubbla? Så att det är verkligen där man måste titta och fokusera just nu. Från makrodata då och vidare till bolag. Det är svårt att inte nämna den kanske mest hypade noteringen i år. Det var det Softbank-ägda bolaget Arm som skulle in på börsen och blev övertecknat 10 gånger. Arm gör ju chippen, eller chiparkitekturen rättare sagt, i 99% av alla smartphones. De har dessutom en väldigt fin affärsmodell där de får royalty som rullar in på alla de här produkterna. Är det någonting du har följt veckan som gått? Alltså, jag tycker det är jätteintressant att vi har en så svag ekonomi runt i världen, sådana oron, att det ändå finns otroligt mycket pengar kvar att investera och att placera på börsen. Så det är en otrolig styrkesignal. Samtidigt som vi ser fundamentala ekonomin där det finns orosmoln för en riktig hard landing crash. Så att den här skörheten i börsen, kommer den fortsätta stiga eller kommer den stora kraschen? Det är något som vi pratar dag in och dag ut med traders. Därför är det så extremt roligt att ha dem här. Jag tycker Micret Range Trade är ett bra exempel på detta och visar möjligheterna som ändå finns. Som du nämner, det är en väldigt spännande notering. Men man får ju också titta på värderingen som kommer in därefter. Bolaget värderades initialt till 50 miljarder dollar. Och sen dagen för noteringen så bara stack kursen ytterligare tvåsiffrigt. Så att det är också någonting som är värt att titta på. Vi ska alldeles strax släppa in våra gäster. Men innan dess skulle jag vilja tanka av dig på lite insikter. Du pratar ju med duktiga traders varje dag. Har du några så här lärdomar eller tips som vi dödliga kan ta del av? Ja, och det tänkte jag faktiskt dela med mig. Jag har gjort det på Twitter tidigare, men jag tänkte komma även här i programmet med ett eget litet inslag med väldigt konkreta tips som kommer från de bästa. På min Twitter finns det en serie som heter Bli bättre trader. Och då finns det två videor jag vill prata om idag. FOMO är ett av de största problemen för många traders, alltså att de gör för många affärer mer än vad de vill göra. Så den ena lösningen är för kortsiktiga handlare att inte bara handla ett instrument, till exempel OMXen, utan lär er flera instrument så att ni inte slösar dålig tid på fel affärer, utan lär er andra. Det andra tipset är att tänka på hur stora affärer ni gör. Är det inte en jättebra affär, börja jättelitet. Så, mer om de videorna på min Twitter. Då var det dags att hälsa vår första gäst välkommen. Micret, roligt att ha dig här. Tack, stor ära att få vara med. Micret, det är ju inte ditt riktiga namn, men det är så folk känner dig i börsvärlden och du heter det på Twitter bland annat. Stämmer, bra. Låt oss börja med fem snabba frågor. OMX, ja. Är den högre eller lägre om 6 månader? Oj, svår fråga. Jag baserar ju min trading på entimmes grafer och ibland upp till daily graf. Så att svara på den frågan rent skulle nog vara lite som att spå i kaffesump. Så jag har ingen aning. Då undrar jag, vem ser du upp till inom finans- och börs, tradingvärlden? Jag började ju trada 2005 och då satte jag mig på E-Trades tradingkontor. Ja, årsskiftet mot 2006, där en väldigt trevlig person tog emot mig. Det var Erik Lindén. Och de killarna som satt där och tradade, de känner jag fortfarande idag, många av dem. Och de sitter ju fortfarande och tradar heltid. Och det är nog det är de jag ser upp till som verkligen har gjort det här och hållit på lika länge som jag.
och är lönsamma. Ja, det är ett jätteimponerande gäng. Vad är din bästa egenskap som trader? Det är nog disciplin, målmedvetenhet och ödmjukhet mot marknaden, skulle jag säga. Och vad är dina sämsta, eller din sämsta egenskap? Det är nog att jag är lite försiktig och tar risk när jag egentligen vet att jag bör dra på. Och slutligen, vad har du för dold talang? Skidåkning kanske. Kan jag tänka mig. Alpint utför. Du har rent utav varit elitskidåkare. Ja. Nu är du ödmjuk här igen. Ja, nu är jag ödmjuk igen. Ja, men det är bra. Det är bra. Ja. Det är en bra egenskap. Jag kallade dig lite tidigare för ett tekniskt analysorakel. Är det en beskrivning som du känner igen dig i? Nej, det skulle jag väl inte säga. Men jag har hållit på väldigt länge med det och man har väl lärt sig ett annat i alla fall, tycker jag. Men absolut inte en orakel. Men jag har ju hittat något som jag tycker fungerar inom det segment jag håller på och på ganska kort sikt då. Däremot så är jag totalt värdelös på att spå vart börsen ska stå, som sagt, som vi var inne på, om ett halvår eller om ett år. Det kan egentligen, det tror jag ingen kan, så att det blir lite mycket att gissa på. Du nämnde att vissa anser att teknisk analys är lite som att spå i kaffesump. Varför anser du att det inte är så? För det är bara förutsättning att du inte gör, i och med att det är det du ägnar dig. Nej, då skulle jag väl vara ute och cykla senaste 20 åren om jag skulle tro det. Så att det vore ju dumt. Men det är nog, det är framförallt då ett verktyg för att kunna hantera sin risk. Det är ju teknisk analys. Att jag vet vart jag ska gå in på en bra nivå där jag har sannolikhet att det vänder. Och får jag rätt, så dels är jag nära till min stopploss, och får jag rätt så kan jag få väldigt flera gånger min risk då. Så att det är det man har det till. De som inte tror på teknisk analys, det är ju oftast då, antingen har du lärt dig det felaktigt av någon, eller så har du inte lagt ner tiden och lärt dig, utan du kan inte och gör det fel. Och många, framförallt så är det så att man tror ju då att det ska vända vid en viss nivå, men det här är ju, det är ju baserat på sannolikheter, så att det har ju en edge över tid att göra samma sak om och om igen. Och det är det folk kanske inte förstår då, och så använder de inte stopploss och så tycker de, nej, det här var bara strunt, det var inget för mig då. Så att det är disciplin bara. Låt oss ta ett praktiskt exempel, för du är jätteduktig på att lägga upp videon, flera videon i veckan med din vy i marknaden. Men låt oss titta på dagstraden. Du pratade om en range 15 500 upp till 16 000. Mm. Ta oss igenom traden, hur tänker du? Ska jag rita här eller ska jag... Absolut. Rita där. Vi har ju, alltså marknaden skapar ju olika nivåer, större nivåer, mindre nivåer, och just nu befinner vi oss då i, vi har 16 000, 16040 som ett större motståndsområde. Det är ju då här uppe, det här området, eller hela området här uppe. Och sen så har vi ett större, en botten här nere, och den sträcker sig ända tillbaka egentligen, långt tillbaka här till juli då. Och det är runt 15 600. Och just nu rör sig ju marknaden då med väldigt tvära kast då. Och när vi då befinner oss inne i en så kallad range trade, då är ju edgen att hela tiden jobba lång här nere vid de här större stödområdena, att inte börja korta här nere då och sen jobba kort här uppe så att man inte rycks med. Oftast är det ju när vi befinner oss här uppe så känns ju all toppen, och det är ju här du absolut då inte ska försöka ryckas med och gå in där, utan här vill du gå emot, och så har du potentialen här ju väldigt bra också, för du ser den här zonen här nu, har jag kladdat ner lite här, men du har en väldigt liten risk, du har en stopploss om den bryter ut ovanför, och du vet oftast då att du har fel om vi skulle börja handla här uppe och komma upp då ovanför. Och potentialen är ju hela vägen ner här mot det här området. Det, vilket vi nu syns det ju inte här, men vi har ju tagit oss ner och befinner oss ju här nere nu vid runt 15-600 området om senast jag kollade då. Du är inne där på stöd- och motståndsnivåer. Ja. Varför är det så viktigt att förstå den här typen av likviditetsområden? Likviditet är lite annorlunda, men det är lite att man lurar. Där har man ju då, vi har ju det här då större
motståndsområdet. Marknaden har en tendens att gå upp, skapa en topp strax under det här området, vända ner. Och där sätter ju då alla retailers och mindre då, traders, de sätter ju sina stoppar ovanför det här. Det är så som man har lärt sig då. Att sätt stoppen ovanför senaste toppen. Och i det här området då, så finns det ju väldigt mycket då, dels säljordrar och köpordrar. Köpordrar från de som har gått kort. Och sen så finns det de som baserar på momentum att när vi bryter den här senaste toppen så går jag lång. Så att det finns väldigt mycket ordrar där inne och det kommer de här större institutionerna, de vill ju utnyttja det och komma åt de här ordrarna då, så att de kan bygga upp size i sin position. Och de vill ju oftast då gå kort här. Det är inte alltid det är så då, men om de finns här så de vill inte påverka marknaden för mycket och då behöver de den här likviditeten. Och genom det då så skapar man mindre toppar innan och sen drar man upp marknaden så att folk då blir utstoppade och så vänder de och går långa och sen så vänder det rakt ner och så får de göra om alltihopa igen då. Så att, det är ju så det funkar hela tiden i stort sett. Då. Och sen även då på mindre timeframe. Nu är det här på daily chart. Då, men det är samma sak även på en timmes chart. Då, så att man bara tar ut de här lite mindre nivåer. Så. Erik var lite tidigare här inne på att ibland kan det vara bra att faktiskt inte göra någonting. Att bara sitta på händerna. Istället för att trada. När tycker du att man ska tänka så? Alltid när man inte har en setup. Tycker jag. För det är väl det vanligaste misstaget man gör. Man tror att man ska vara inne hela tiden, handla och ha en order. Och det är nog så svårt som det är att ta ut då bra nivåer med bra riskreturn istället då för att sitta och handla hela tiden. Då. Så det är nog den viktigaste egenskapen att sitta vid sidan. Och tips då för att förenkla det här tänket då, för det kan vara väldigt svårt om man sitter 3 timmar, inte gör någonting, känner man sig att man inte gör någon nytta. Diversifiera din handel och sprid ut då att du handlar OMX, S&P, DAX, lägg med successivt och så utökar du din portfölj, guld, någon aktie som du lär dig bra eller 3 aktier som du följer och lär dig då. Så kan du plocka in euro, dollar eller något och på så sätt kommer du ha setupper hela tiden. Inte hela tiden men flera setupper per dag. Så att det är ett väldigt effektivt medel att lära sig och invänta rätt. Så det spelar ingen roll om du får vänta i 8 timmar på att DAX når en nivå. Det är det du ska göra. Det är liksom vänta tills den kommer dit. Hoppa inte in bara för att. Och trada något annat under tiden istället. Då. Och ibland så blir det ju inga setupper. Men oftast då, om du delar upp det då och handlar lite flera olika index. Jag går ju igenom då, i min analys både Nasdaq, OMX och sen ofta då DAX, S&P och, dem, och guld. Och det finns oftast någonting att göra i något index då, som har en bra setup. Då. Väldigt viktiga lärdomar. Mikrit, stort tack för att du kom hit. Tack. Nu har vi med oss Phil or Kill. Lone Wolf och Pucky Trader är ju 2 välkända röster i poddsverige. Men det är också 2 herrar som aldrig visar sig på bild. Därför har vi dem med på länk. Idag är duon representerad av Lone Wolf. Låt oss inleda då med 5 snabba frågor. OMX, högre eller lägre om 6 månader? Lägre. Vem ser du upp till inom finans- och tradingvärlden? Svår fråga. Nej, men det är väl många av de här äldre gurusarna. Stanley Druckenmill är en av dem såklart. George Soros en annan. Ja, det är väl, ja, det finns ju hela den kategorin liksom. Nu har ju de sista 10 åren haft betydligt svårare att komma med bra predictions på grund av nollräntor etc. Men jag tror ändå att det finns en läxa att lära sig av dem. Och vad är din bästa egenskap som trader? Att jag inte är så påverkansbar. Alltså, jag följer inte med lämmeltåget hur som helst. Och vad är din sämsta egenskap? Ja, det är nog samma sak. nej, men ja, exakt. Dels det, för att klart man lämnar pengar på bordet när det blir en riktig hås. Och även i så kallade säckbolag så kan de gå väldigt långt. Så att, ja, om jag inte kommer på, om jag inte förstår det själv så hakar jag inte på. Och det kan kosta pengar också, men jag tror i långa loppet så
vårdar man kikat bättre på det sättet. Men sen är det också, sen är det precis som alla andra traders så är det ju att från tid till annan så är man för otålig. Det är det där tålamodet liksom. Slutligen, vad har du för dold talang? Jag är ganska bra på teater. Jag pluggade det från början innan jag sålde dem. Vi har ju en annan medlem i vår panel som tror att kronan kommer att bli svagare mot euron. Ni tror precis tvärtom. Varför då? Jag vet inte om jag har rätt, men jag tycker att riskrevården ser helt okej ut. Kanske inte ur ett liksom teoretiskt alltså ekonomteori perspektiv. Då ser det ut som att vi laggar ECB, vi laggar Fed med räntehöjningar etc. Så då ska kronan vara svag. Men ur en sentiment, om man kollar på sentiment så känns det som att ja, jag är nog en enda som tror att kronan kan börja stäckas härifrån. Inte ens vi svenskar är bullish vår egen krona längre. Så vem i världen ska vara det då? I vanliga fall brukar det ju vara liksom att i alla fall landet som har valutan ändå försöker håsa upp den. Men inte ens där är vi, känns det som. Så det känns lite som att alla har gett upp på kronan. Och det tycker jag skapar en intressant möjlighet. Dels den här veckan när vi har Fed som antagligen pausar. Och sen har vi Riksbanken på torsdag. Och då är de har ju fått brutalt mycket kritik här över sommaren. Från alla håll, även från de som har gagnats av att de har hållit räntan för låg innan. Vi ser fastighetsprofiler vara ute och ja, de höll käften i 10 år när de tjänade pengar och sen nu så är det extremt mycket kritik. Jag håller med om kritiken. Jag tycker bara att problemet började långt innan 2022. Det är nog många av våra tittare som följer kronan absolut men kanske inte riktigt vågar handla den. Hur tycker du att handeln i svenska kronor och i valutor skiljer sig mot aktier, index och andra tillgångsslag? Ja, dels så tenderar de att trenda mer. I alla fall det beror på. Jag daytrader ju inte eller knappt svingar valutor utan det är mer det är en lite långsiktigare grej här att jag tror att på sentiment är en nivå. Men det är väl en sving kan vi kalla det. Sving till medellång sikt. Men, och det skiljer sig också på är att det är en relativ affär. Så att du måste ju tänka på i förhållande till den andra valutan i valutaparet du handlar. Och i det här fallet valde jag krona, eurokronan. Och då ser man det i det perspektivet så tycker jag att det är överdrivet den av bäst som är mot kronan gentemot euro. Och hur kommer det sig att du valde just euron och inte dollarn till exempel? För dollarn har ju blivit en petrovaluta och oljan är stark. Och jag tror att den kommer fortsätta vara det. Så där det finns andra mekanismer där än bara att... så jag vågar inte bara... Ja, jag vågar inte vara kort dollarn faktiskt. Inte ens mot kronan. Det kommer en dag där man ska vara det också. Men skillnaden där är ju att USA har blivit liksom energioberoende. Och det skapar en hel del så här, makroeffekter. Och just nu så tittar man på dollarn och oljan så hänger de ihop. Och jag ser inte riktigt att oljan ska bli svag. Inte än i alla fall. Lone Wolf från Fill or Kill. Stort tack för att du tog dig tiden. Vi har fått in en tittarfråga som vi ska kolla lite närmare på. Om man tittar på OMX och era kunder, hur är de exponerade? Tror de på upp eller nedgång? Det är ganska intressant. Det kan man faktiskt se direkt på plattformen. Och just nu är 54% korta. Så då kan man tro att de flesta tror på nedgång. Men den här siffran är ovanligt låg. Ofta brukar vi ligga på 60, nästan 70% korta. Och det är för att många av våra kunder de har en lång aktieportfölj. Och sen använder de oss för att hedga. Så att de är korta OMX-terminen hos oss. Så att oavsett om börsen går upp eller ner så de skyddar det men de tjänar värdet på uppgången av sina aktier. Så generellt verkar det som att de kortsiktiga kunderna tror på en fortsatt uppgång i OMX:en.
Så att det innebär inte att de är pessimistiska, de som ligger kort, nödvändigtvis. Jag skulle säga relativt det positiva här på kort sikt. Kom ihåg att det här är inga rekommendationer utan inspiration och utbildning. Jag kan också passa på att säga det avslutningsvis att varje fredag innan vi släpper de nya avsnitten så kommer du gå ut med en liten teaser om vem som är gäst veckan som kommer. Och där har man också chans att ställa frågor till våra gäster. Vi är klara för idag. Tack så mycket för att ni tittade.